Är du redo att göra upp med det förflutna nu? Slår dig ur missbrukets klor? Vi har gjort vår del, vi har samlat teknikerna, kunskaperna, övningarna, motivationen och framförallt det varma, hjärtliga stödet som kan hjälpa dig att göra upp med ditt missbruk. Frågan är du redo? Tiden är nu, du är på helt rätt plats vid rätt tillfälle.